Jag heter Maja. Jag är ganska gammal och bor ensam i en liten lägenhet. Min man dog för många år sedan. Han hade cancer. Mina barn bor långt bort. Därför är det mycket tyst hemma. Jag känner mig ofta ensam. Men den här veckan är annorlunda. Något speciellt händer. Jag har fått ett vykort. Jag har inte fått post på flera år. Det var ett brev från min familj. Min familj har bjudit mig till Gotland. Ett stort möte med mina döttrar, min son och mina barnbarn. Jag sa ja, fast jag var lite rädd. Jag köpte min biljett och packade väskan långsamt. Idag har jag kommit fram. Jag är trött efter resan, men i hjärtat är jag glad. Jag vill äntligen se dem igen. Jag tänker på kramar och leenden. Men först måste jag till mitt hotell. Jag går ut och letar efter en transport. Luften är varm, men jag känner mig lite osäker. En liten transferbuss stannar framför mig. Jag öppnar dörren och säger tyst: hej. Föraren tittar kort, men han säger ingenting. Det känns genast konstigt. Jag säger namnet på mitt hotell. Han startar motorn, men han ler inte och talar inte. Det är tyst i bussen. En tung tystnad. Jag tänker att han kanske bara är trött. Kanske har han haft en lång dag. Jag frågar försiktigt: är det mycket idag? Han säger bara: nej. Ett ord, kort och kallt, inget leende. Jag blir tyst, men i mitt huvud snurrar många tankar. Vem är den här mannen? Varför känns han så tom? Då sätter han på radion. En långsam, sorglig låt spelas. I en stund fyller den bussen. Men han stänger snabbt av den igen. För snabbt. Det är som om låten gör ont i honom. Jag känner att något inte stämmer i honom. Jag säger inget, men mitt hjärta blir tungt. Efter några minuter frågar han: är du här ensam? Hans röst är låg. Jag säger: nej, min familj är här. Vi träffas senare. Han är tyst en stund och säger sedan: familj är inte alltid lätt. Hans röst låter trött och djup. I det ögonblicket känner jag något. Den här resan är inte bara en tur till hotellet. Den här resan blir annorlunda. Något börjar som vi båda inte väntar oss. Det blir tyst igen. Jag tittar ut genom fönstret, men mina tankar är långt borta. Jag tänker på min familj och känner att något kommer att ändras idag. Jag tänker på middagen. Jag ser min familj framför mig. Jag tänker på kramar och varma röster. I ett ögonblick känner jag glädje. Då börjar föraren plötsligt tala. Hans röst är låg men klar. Han säger: du har tur. Jag vrider lite på huvudet och frågar: varför? Han tittar på vägen och säger: din familj vill träffa dig. Jag säger ingenting. Jag känner något i hans ord och väntar. Sedan pratar han vidare. Långsamt. Tungt. Han säger: min fru och jag bråkar ofta. Vi pratar nästan inte längre. Vi skrattar inte längre. Det är som om vi lever i två olika världar. Jag andas tyst in och säger: det låter verkligen svårt. Han nickar svagt och säger: ja, det är svårt. Jag sover på soffan. Och min son pratar knappt med mig. Han säger att jag aldrig lyssnar. Kanske har han rätt. Jag ser på honom och märker hur mitt hjärta blir lugnt. I det ögonblicket förstår jag något. Den här mannen är inte kall. Han är inte otrevlig. Han är bara trött. Och sårad. Jag lyssnar vidare. Han säger: jag arbetar varje dag. Jag kör den här bussen genom stan. Jag kör människor till fina platser. Jag ler för främmande folk. Men när jag kommer hem känner jag mig som en skugga. Det ordet stannar i mitt huvud. En skugga. Det känns sorgligt. Sedan säger han tystare: igår ville jag bara gå. Jag packade en väska. Hans händer greppar ratten hårdare. Hans röst blir tystare, som om han är rädd för sina egna ord. Han säger tyst: jag ville bara lämna allt bakom mig.
Hans röst är tung. Jag känner hur allvarligt detta ögonblick är. Jag frågar försiktigt. Varför gjorde du det inte? Han andas djupt och säger. För att min son grät. Jag hörde honom inne i sitt rum. Han sade ingenting. Men jag hörde honom. Hans röst blir ännu tystare. Nästan brister den. Han säger. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte hur man är en bra pappa. Jag ville säga något ärligt och starkt. Men jag tiger. Jag lyssnar och känner hur mitt hjärta blir trångt. Ibland säger tystnad mer än ord. I denna tysta stund förstår jag något. Den här mannen kör mig inte bara genom staden. Han kör genom sin egen smärta. Jag tittar på honom, men ställer inga nya frågor. Jag försöker inte lösa allt. Jag bara lyssnar. Han pratar vidare. Han säger. Min fru säger att jag bara tänker på pengar. Hon säger att jag inte pratar med henne längre. Jag frågar lugnt. Har hon rätt? Han tittar ner en kort stund och säger. Kanske. Jag arbetar mycket. Jag betalar allt. Men jag pratar inte. Jag frågar aldrig hur hon mår. Jag säger inte heller hur jag mår. Hans händer skakar lätt på ratten. Sedan pausar han och säger. Ibland glömmer jag att hon är en människa. Inte bara någon som är hemma. Hon är också trött. Men det såg jag inte. Jag nickar långsamt och säger. Ibland ser vi det först när det nästan är för sent. Han nickar och tittar vidare på vägen. Sedan säger han. Min son var annorlunda förr. Han berättade allt för mig. Nu stannar han i sitt rum. Dörren är alltid stängd. Han säger att jag aldrig lyssnar. Och han har rätt. Jag har inte lyssnat. Han säger. Jag var alltid vid mobilen. Alltid på jobbet. Alltid trött. Sedan blir det tyst. En tung, stilla tystnad. Jag känner den i hela kroppen. Jag andas djupt in och samlar mod. Sedan talar jag långsamt. Jag säger. Jag har också gjort fel. Jag var gift i många år. Jag trodde alltid att jag hade tid kvar. Men sedan blev min man sjuk och plötsligt var han borta. Jag ser fortfarande hans ansikte framför mig. Jag ville säga honom så mycket. Så många saker stannade i mitt hjärta. Men det var för sent. Jag var alltid upptagen. Jag väntade alltid på rätt stund. Men den stunden kom aldrig. Min röst blir låg. Föraren ser på mig i spegeln. Hans ögon ser annorlunda ut nu. Han säger, precis så känner jag. Som om det kanske redan är för sent. Jag skakar långsamt på huvudet och säger lugnt, nej. Om din son grät när du ville gå, då är det inte för sent. Om din fru ännu bråkar med dig, då känner hon fortfarande något. När människor blir helt tysta och inget säger, då ska du oroa dig. Han tittar framåt och säger lågt. Jag trodde att hon inte älskade mig längre. Jag säger lugnt. Kanske tror hon samma sak. Kanske tror hon att du inte älskar henne längre. Han blir helt stilla. Jag ser att han tänker. Sedan säger han något jag inte väntar mig. Han säger. Min son skickade mig ett röstmeddelande för månader sedan. Jag har aldrig lyssnat på det. Mitt hjärta slår lite snabbare. Jag frågar tyst. Varför inte? Han säger. Jag var rädd. Jag vill inte höra vad han verkligen känner. Jag trodde att det bara var ilska. Jag säger lugnt. Kanske är det inte ilska. Kanske är det kärlek. Kanske skrev han till dig för att du är viktig för honom. Han tittar hårt på vägen och frågar lågt. Tror du verkligen det? Jag säger. Du vet bara om du lyssnar. Det blir tyst igen. Jag ser hur han tänker. Hans händer greppar ratten hårdare. Sedan frågar han. Tänk om det är för sent. Jag ser på honom lugnt och säger. Tänk om det inte är för sent. I det ögonblicket känner jag det tydligt. Något ändras i honom. Det är litet, men det är äkta. Jag har inte planerat allt detta.
Jag kom inte till Gotland för att hjälpa en främling. Men kanske är det just därför. Kanske ska jag vara precis här. Kanske är den här resan ingen slump. Bussen kör vidare, men tystnaden känns nu annorlunda. Inte längre kall, utan djup. Då säger han tyst. Jag tänker varje dag på att gå. Jag drömmer om ett nytt liv, utan problem, utan familj. Jag ser på honom och frågar lugnt. Och vad känner du i de drömmarna? Han säger efter en paus. Lugn. Men också sorg. Hans röst är låg. Jag känner smärtan i den. Jag säger långsamt. Det är ingen riktig dröm. En riktig dröm ger dig hopp, inte smärta. Han blir tyst och tittar bara på vägen. Sedan händer något oväntat. Han kör långsamt åt sidan och stannar. Motorn går fortfarande, men vi rör oss inte. Han säger inget på en stund. Sedan säger han tyst. Får jag säga något? Något jag aldrig sagt till någon? Jag nickar och säger ja. Han andas djupt. Hans händer skakar lite. Sedan säger han. Förra året gjorde jag ett stort misstag. Jag träffade en annan kvinna. Jag älskade henne inte. Jag ville bara vara fri. Min fru vet det inte, men jag tror hon känner det. Kanske är allt därför förstört. Mitt hjärta blir tungt. Jag känner hans smärta. Jag frågar tyst. Har du fortfarande kontakt med henne? Han säger genast nej. Det var bara ett ögonblick. Men det ögonblicket förändrade allt. Jag nickar långsamt och säger. Ja, ett ögonblick kan förstöra mycket. Men ett ögonblick kan också läka något. Han tittar ner och säger tyst. Jag förtjänar ingen andra chans. Jag ser lugnt på honom och frågar. Varför pratar du då med mig? Varför stannar du? Varför berättar du allt detta för mig? Han är tyst en kort stund. Sedan säger han lågt. Dina ord påminner mig om min mamma. Hon dog för 3 år sedan. Innan hon gick sa hon. Låt inte din stolthet krossa familjen. Jag lyssnade inte på henne. Hans röst bryts lätt. Jag säger lugnt. Då lyssna nu. Han ser på mig och frågar. Tror du att människor som jag kan ändras? Jag ser tydligt. Ja. Men inte imorgon. Inte någon gång. Förändring börjar idag. Nu. Han tittar länge ner. Sedan säger han tyst. Kanske har Gud sänt dig till mig. Jag säger inget, men jag känner att stunden är viktig. Mycket viktig. Sedan tar han långsamt sin mobil. Hans hand skakar lite. Han visar mig ett gammalt röstmeddelande. Han säger. Min son skickade detta för månader sedan. Jag har aldrig lyssnat på det. Jag tittar på mobilen. Han frågar lågt. Ska jag lyssna nu? Jag svarar inte genast. Jag ser på honom och frågar lugnt. Vill du stanna som nu? Eller blir pappan din son behöver? Han tittar länge på mobilen. Sedan säger han. Jag är rädd. Jag nickar lätt och säger. Var rädd. Men lyssna ändå. Han håller mobilen hårt. Sedan trycker han långsamt på play. Han säger inget mer. Han bara lyssnar. 1 minut går. Sedan en till. Tiden känns långsam. Jag sitter stilla och väntar. Jag vill inte störa honom. Men i mitt huvud snurrar många tankar. Vad säger hans son? Är det ilska eller kärlek? Jag håller andan och väntar. Jag sitter tyst och undrar om sonen var arg, ledsen eller kanske hoppfull. Mitt hjärta slår långsamt men starkt. Sedan talar han äntligen. Hans röst är låg och annorlunda nu. Han säger. Det är inte det jag trodde. Jag ser på honom och frågar lugnt. Vad är det? Han säger. Det är kärlek. Jag förstår det inte direkt och frågar. Vad menar du? Han tittar på sin mobil. Hans händer skakar lite. Sedan säger han. Min son skickade detta till mig för länge sedan. Hans röst blir mjukare. Han läser. Pappa, jag vet att du inte är perfekt, men jag älskar dig. Jag saknar dig. Jag vill ha min pappa tillbaka. Jag känner hur mitt hjärta blir trångt. Jag är tyst och lyssnar.
Han läser vidare. Jag vet att du är trött och vilsen, men ge inte upp. Jag är fortfarande här. Jag behöver dig. Hans röst blir långsammare. Han tittar på mobilen igen och säger. Han skrev också. Lämna oss inte. Kom tillbaka till oss. Sedan blir det helt tyst i bussen. Hans röst blir ännu lägre. Han säger. I slutet skrev han så här. Jag hoppas att någon hjälper dig att hitta hem och bli dig själv igen. Jag får gåshud. Jag känner att detta ögonblick förändrar något. Han ser på mig i spegeln och säger. Den personen, det är du. Jag kan inte säga något. Mitt bröst känns tungt, men också lätt. 2 känslor samtidigt. Sedan säger jag lugnt. Ibland ger livet oss människor bara för ett kort ögonblick. Men det ögonblicket kan ändra allt. Han ler svagt, ett äkta litet leende. Sedan blir han allvarlig igen. Han säger, det finns ett problem till. Min fru vet inget om det. Hon vet inte vad jag känner nu. Jag ser på honom och frågar lugnt. Vad ska du göra nu? Han säger, jag vet inte. Jag ser hur han kämpar. Sedan frågar jag. Om idag var din sista chans, vad skulle du göra? Han tänker länge. Det syns i hans ansikte. Sedan säger han tyst. Jag skulle åka hem. Han säger tyst. Jag skulle åka hem. Jag skulle krama dem och säga sanningen. Hans röst är lugn, men jag känner hur mycket mod det kräver. Jag nickar långsamt och säger. Kanske är idag just den dagen. Han tittar framåt. Han säger inget mer. Motorn går, men bussen står stilla. Tiden känns långsam. Jag väntar lugnt. Sedan säger han. Jag vill inte prata med någon idag. Jag ville bara jobba och sedan åka hem. Men nu är allt annorlunda. Jag känner hans osäkerhet. Jag säger tyst. För något äkta har hänt. Han tittar kort på mig och frågar. Och vad gör jag nu? Jag ser på honom och säger lugnt. Du kan redan svaret. Han ser på vägen igen och säger. Jag vill inte köra till hotellet längre. Jag vill hem. Hans röst är klarare nu. Jag frågar. Varför gör du det inte? Han andas djupt och säger. Jag är rädd. Tänk om de inte vill ha mig längre? Jag känner hans rädsla. Den är äkta. Jag säger lugnt. Du vet först om du försöker. Om du väntar för länge kan det verkligen bli för sent. Han nickar långsamt. Sedan startar han bussen igen. Men nu kör han annorlunda. Långsammare, lugnare. Som om han tänker på allt. Som om han väljer något nytt. Efter några minuter så säger han. Jag kör dig först till ditt hotell. Jag skakar lätt på huvudet och säger. Nej, släpp mig vid nästa busshållplats. Min familj kan hämta mig. Du måste åka hem. Han ser förvånad på mig och säger. Men du har ju betalat. Jag ler svagt och säger. Färden är slut. Nu börjar din resa. Han blir tyst. Sedan stannar han vid en liten hållplats. Jag kliver långsamt av och säger. Det här är bra. Han ser på mig. Hans ögon är annorlunda nu. Varmare. Han säger. Jag vet inte hur jag ska tacka. Jag säger lugnt. Säg inget. Visa det med ditt liv. Han ler. Ett äkta stilla leende. Sedan säger han. Jag ska åka hem idag. Jag ska försöka. Jag nickar och säger. Du klarar det. Han ser på mig igen, som om han vill minnas stunden. Sedan vänder han bussen och kör iväg. Jag står kvar och ser efter honom. Mitt hjärta är lugnt men också fullt. Jag tänker på det som just hänt. Jag kom till Gotland för att träffa min familj. Jag trodde det bara handlade om mat, skratt och kramar. Men kanske var det också för denna stund. För den här resan. För den här mannen. För de här orden. Kanske väljer vi inte stunden. Kanske väljer stunden oss. Jag går långsamt vidare. Vinden är svag och jag andas djupt in. Ibland räcker ett samtal. Ibland räcker en enkel fråga. Och ibland kan ett litet ögonblick ändra ett helt liv.